När man håller på med sånt här så får man får inte tveka, för de grejerna kommer inte tillbaka. Chanserna finns inte mer där. Utan man tar det bara direkt och sen man måste handla direkt. Det är ingenting man ångrar, för att man har ju en idé i huvudet. Hur ska det här se ut när det är färdigt? Kommer de grejerna, då handlar man helt enkelt, så är det. Hallå! Hallå! Hur är läget? Jo, det är bra. Välkommen hit. Tackar. Volvos paradis. Ja. Hörru, du har konstiga Volvos du. Ja, fast den här är ju inte så jäkla märklig beträffande mina bilar. Det här till exempel är ju en 88 vinröd som ni kan se. Det är ju lanseringsfärgen en gång i tiden. Dåligt skick, men det är i alla fall en äkta 240 turbo. Meningen med den här är väl att den ska totalrenoveras med tiden. Idag betingar de ju enorma värden i väldigt fin skick. Och det är väl det som är målsättningen i alla fall, att den ska vara så pass original som möjligt. Renovering på en sån här bil så är nu original. Det gäller liksom helheten för allihopa människorna som grejer med detta. Vi bara tar det som fälgar till exempel. Det finns ju en uppsjö med fälgar att köpa idag, begagnade. Men i och med att detta är en 88 så ska det stå 80 märkning på fälgarna till exempel, och det är likadant rutorna. Fattas det en ruta på en sån här bil så ska det stå 80 i märkningen. Den ska ha rätt toning och man kan dra det hur långt som helst, men många vill ju ha det som när den rullade ut från bilhallen till exempel. Och det är väl skattjakten på att hitta rätt delar som är tillfredsställelsen för många människor, tror jag. Du lär känna väldigt många människor när man håller på med det. Nu är inte jag en människa som tycker om originalutförande överhuvudtaget. Men en sån här bil ska väl befinna sig i ett originalskick, kan jag tänka mig. 90-talet med sänkning och andra fälgar och sånt, den biten är väl förbi, antar jag då. Det kommer man inte ifrån. Så är det. Vi får väl se vad som händer med det i framtiden här. Nu är inte detta inriktning i mitt liv precis vad jag vill syssla med, utan det är nog mer det som står där nere i den änden. Det är det jag brinner för. Det är en uppsjö med replikabilar. Både S40, 850 och en kommande 850 kombi. Och allting här stammar på TVR där nere. Rickard Rydell är ju det har alltid varit min stora idol. Välja skepnad på bilar man bygger har ju varit väldigt enkelt för mig i alla fall, i och med att jag alltid älskat de här bilarna. Man satt liten och tittade på dem på tv, och på den tiden hade man inga pengar att kunna bygga sådana här bilar. Det var ju helt omöjligt. Idag är vi äldre människor, så idag kanske vi har bättre kapital för att kunna utföra det vi drömmer om helt enkelt. Detta är en kaross jag köpte som hade stått på ett lager i herrans massa år. Det ska finnas 3 bilar utav det här. Detta är nummer 3. De andra 2 bilarna, en går i Portugal, en står i Falun. Och de 2 bilarna är kompletta. Det var inte det här, utan det här var bara en ren kaross. Vad jag tror och har hört så ska det vara en reservdelskaross till någon av de andra 2 bilarna om det skulle hända någonting. Den har inte tävlat alls. Den stod helt plåtren gjorde på ett lager. Som de andra 2 systerbilarna till denna här, de gick ju inom STCs i privatstall då. Så det är där det härstammar. Tillbaka igen så är det ju TVR och detta jag brinner för. Och då passar jag på att göra helt TVR utseendemässigt. Medikal och alltihopa då. Och det är 97ans avtryck i det här då. Om man tittar på skärmkanterna till exempel så är de både bredare skärmar utåt och väldigt, väldigt tunna här. Det är för att få dit så pass breda fälgar och däck som ska vara på den här. Det är likadant som skärmkanterna bak. Det är 2,5 cm breda än originalbilarna. En originalkarossen. Och den är ju valsad hela vägen. Och det är också för att kunna svälja breda fälgar. Öppnar man motorhuven så kan man se här är breddat. Bara för att kunna ha de fälgarna överhuvudtaget på en sån här kaross. Torpedväggen till exempel, den är flyttad. Den är minskad alltihopa här. Det ser inte ut som det gör på de andra bilarna. Likadant hjulhusen här, det är breddat. Det är väldigt mycket ombyggt på den här bilen. Det är mycket detaljer runt omkring som man kan hitta än idag som man liksom bara... Jaha, vad fan har hänt här? Vad har de gjort här? Det är plast till lyktorna. Jätteplast, ja. Det är ju mjukplast. Mm. Motor har jag på gång till bilen och det är originalmotorn till själva karossen från början. Så det är en 5 med trattar och alltihopa. Privatstalls STCC-motor kan man väl kalla det för.
Mycket jobb bara med den biten. Vi får se vad som händer där. Men det kommer med visa sig. Men hur hittar man ens delar till något sånt här? Kontakter, många som hör av sig och vill förmedla. Mycket förmedling är det. Varje gång någon förmedlar så blir jag fattigare. Det kommer du inte ifrån. Man får kanske en chans i livet och då får man ta den. Och sen får man slå ut i vägen någon annanstans, utan det är bara till köpa läget. Bagageluckan härstammar från en äkta TVR-bil. Så kom över den från England. Äkta vingar och alltihopa, och det var perfekt att montera dit den ihop med karossen här. Försöker få så mycket detaljer som möjligt. Jag har ju enormt mycket grejer. Fälgar och diverse prylar till den. Här har vi kolfibervägg. Ja, en brandvägg, och den kommer ju från den äkta TVR-bilen också. Det som skiljer nu på denna bilen här, som jag inte är nöjd med, vilket jag skulle gjort från första början innan jag bara lacka och grejer och hålla på. Det är att den är, för att vara en engelsk nu då TVR-bil eller replika, så ska styrningen vara på höger sida, och jag har instrumentbräda, kolfiberinstrumentbräda till den och alltihopa. Så det är vad jag kommer bygga om här nu, så blir det att den blir högerstyrd istället. Skulle du ta en äkta bil till exempel, så är det ju knappt ingenting som stämmer överens där. Men för min del, så äkta delar, så menar jag det att det finns delar som har suttit på en TVR-bil från första början och kunna hitta de grejerna och montera dit. Sen att det blir som utsmyckning till bilen, men det är det som är så häftigt. Och bygga en replikabil idag som är så pass lik en äkta till utseendet, så till och med många andra tror att fan, är den äkta eller inte äkta. Jag kan visa lite hur grejerna ser ut inom TVR-branschen. Här har vi länkarm till exempel. Och allting är ju numrerat och det står ju TVR och sådana grejer. Prototyp stod det. Ja, prototyp, det var väl det mesta av de här prylarna de hade. Mycket av det i alla fall. Återigen så är det ju här grejer som jag inte kommer använda på mina byggen överhuvudtaget, för att det krävs enormt mycket andra saker till det här. Men det är roligt att äga det, och jag samlar ju på allt inom TVR. Däremot den här kommer ju användas till den karossen som vi såg tidigare här nu då med 850. Nu ska det vara bromsskivor och grejer och skit. Där har vi Rickard Rodells autograf. Oj! Och denna modellen av fälgar gick ju på 94 på komben 850. Och det är ju en företrädare egentligen till fälgarna som kom på R-bilarna sen. Som du ser så finns det en liten likhet i dem. Men är det magnesiumfälgar eller? Ja, det är magnesium alltihopa här. De körde bara magnesium och det är 19 tum alltihopa här. De här fälgarna här. Det fanns ju en röd Australiebil. Där har vi den modellen som gick på den bilen. Bromsskiva, enorma. Och som du ser så är det ju till centrumbult alltihopa anpassat till det. Detta är ju med något man absolut inte kan börja använda till något bygge överhuvudtaget, för det krävs ju en ingenjör att kunna koppla ihop det här till en kaross idag. Men den länkar han bak i alla fall till 850. Det är ett redigt smidesstycke. Instrumentbräda, även den till 850. Ska också in i karossen. Detta är kolfiber alltihopa. De byggde ju det mesta i kolfiber. Alla lösa delar, typ dörrsidor, instrumentbräda och diverse grejer, så är det kolfiber som gäller. Allt för att hålla nere vikten. Det var ju alltid det handlade om. Och det som är häftigt, den ser ju ut precis som en äkta, alltså en vanlig standard instrumentbräda om man nu bortser från det här. Men så är inte fallet. Rickard Rodell, återigen. En äkta overall? Yes. Som sagt, man kan inte låta bli att samla på grejer, och får man ett tillfälle så tar man det. En given grej kan jag tycka, det är ju häftigt som fan. Så S40 är ju lite unik på sitt sätt. Den har inte så jävla mycket historia i sig. Den har ju aldrig gått som en tävlingsbil i den bemärkelsen överhuvudtaget. Men däremot så Flash Engineering ägde den bilen ihop med Johnny Haraldsson. De byggde den när S40 begav sig på BTCC-tiden. Och då hade de som en utställningsbil, PR-bil åt det hållet. Så det sitter magnesiumfälgar på en centrumbult. Det sitter rätt front på en rätt vinge. De har lackat den i den rätta färgen. Den såldes till Norge. Och så blev den stående där i minst 10 år i alla fall i en lada. Eller industrilokal var det. Och så var det en norrman som hörde av sig till mig, för han visste att jag hade fastnat i den här sjukdomen. Så då hörde han av sig, så sa han att han hade hittat en S40. Och efter lite fram och tillbaka då med den killen som ägde den här bilen, så blev det en affär helt enkelt. Och sen så gjorde jag den till 98 vinnarbilen. Det var ju STCC-logga på denna bilen från början då, och
Det var inte något jag ville ha, utan då blev det ju BTCC istället. Så det är en liten sällskapsbil till de andra sen. Så är tanken. Detta är lite häftigt. Och då gjorde man så här. Och då kunde man flytta på bilen. Och sen när man kom dit och man skulle ha den, på en mässa eller någonting, så släppte man ner den. Så blev han fetelåg igen. Men den enda chansen för överhuvudtaget för att kunna flytta på en sån här bil, det var ju att kunna lyfta upp den på detta viset. Så det är ju häftiga detaljer. Häftiga grejer. Det här är Daniel Reinhardts gamla bil. Den körde han lite på bana och höll på med. Jag köpte den bilen av han för jag skulle slakta den bilen och ta alla delar som jag kunde tänka mig från denna karossen och trycka det rätt in i denna istället. Någonstans så brast det väl i mig då att jag kunde inte göra den här processen. Jag tyckte det var väl rätt knäppt att ta livet av den bilen, för den är ju rätt trevlig den också för den delen. Så nu har den väl hamnat i ett ingenmansland istället, så nu står den där den står. Har funderat på att ta ut den på banan och köra lite med han. Skulle nog inte vara så farligt om det hände någonting med det, för att det är ingen bil jag värnar om på det viset, utan det är liksom en trevlig bil att kunna äga. Det kommer att leva vidare, antingen att jag säljer den i framtiden eller så behåller jag den också. Vi får se. Men så har du en 855 också? Ja, jag hade väl 2 i ett tag högerstyrda. Det var väl tanken att jag skulle bygga någonting på den bilen, tänkte jag då, 94-bilen. Men sen så sur jävla motor i och alltihopa. Så jag tog lite delar från den och sen så har den gått på skroten. Så fick jag ta på en annan högerstyrd och det är en T5, vilket var fan mycket trevligare. Så grejen är väl att jag ska göra denna bilen senare i skede någon gång i alla fall, så ska jag göra den som 94. Jag har jävla mycket delar till det också liggande. För hur den är så är 850-komben den snyggaste. Sen blev det ju en bil till och en bil till och sen började man fundera, fan man kanske skulle ha haft en hel jävla uppsättning på de här bilarna, för att det är ju rätt coolt att ha en S40, det är ju rätt häftigt att ha en 850. Rätt häftigt att kunna ha en kombi till exempel. Och slänger man då till en 240 Grupp A-version på det hela då, så är det ju ännu häftigare. Ja, det här är väl det bygget jag har väl mest kärlek till. Det är en 242 från USA från början, en turbobil. Jag hamnade i Sverige, hamnade i ett garage i Småland, amerikanskreggad fortfarande på den tiden. Vi svenskreggade han och sen så började jag bygga om den här bilen totalt. Så det som är kvar idag misstänker jag väl typ handbromsen eller någonting. Det mesta är utrensat på den här bilen och grejat. Och det var mycket el i han, elhissar och diverse prylar. Men allting är bara helt utrensat. Det var skinninredning, det rökte också. Motorn rök med för den delen och ja, det har varit en fullständigt helt ombyggnad i hela bilen. Det är mitt skötebarn kan man ju säga, absolut. Och det här är målbilden på de andra bilarna då, att det ska bli så här? Ja, det är det väl alltid, att vad man än grejer med så vill man att någon gång ska man väl hamna där man är idag med denna. Då är vi återigen det här när du ska bygga en replika, då vill man ha det så pass nära, så nära det bara går för att det ska se ut som en äkta tävlingsbil. Vilket det definitivt inte är. Jag vill inte göra en replika som redan finns. Först ville jag gjort en Nordica, men det fanns det redan en som hade gjort. Och sen fanns det lite andra olika sådana bilar som redan var gjorda, och sen var det en del som jag inte ville ha. Så det hade jag ett helvete helt plötsligt att hitta någon form av, det jag kan tänka mig. Ursprungsbilen, originalbilen till jag byggt här, så gick den i Australien på 86 och tävlade. Mark som var stallchef på det här då, på den tiden, han fick se det här bygget då när jag höll på med, när jag var färdig med den. Och han flög från Nya Zeeland till Göteborg till Vrom och var med och tittade på bilen där nere, och även skrev han autografen i bilen på 2 olika ställen här. Vad tyckte han då? Ja, han gillade den. Han sa när vi stod där, så sa han att fan, det är nästan lite otäckt, sa han där. Skedet när jag bara tittade till så tänkte jag, fan, det är min bil. Då har man lyckats bra tycker jag i alla fall. Det är ju kul när man får den credden, absolut. Dekal och alltihopa är ju gjort precis så den bilen såg ut som jag ville efterlikna då. Äkta Grupp A-fälgar som hämtade den upp i Norge. Letade med ljus och lykta innan man bara kunde hitta några fälgar överhuvudtaget. Och det är centrumbult och det är magnesium. Rörlänkarmar till framvagn och sådana grejer. Allt för att hålla ner vikten. Grupp A-vingarna var det som skulle sitta på de här bilarna. Många satt ju det på 90-talet på sina bilar, 80-talet. De var ju fascinerande med Grupp A detta då. Vingarna köpte de på Volvo. Det här är en av de äkta vingarna. Så det är inget plagiat överhuvudtaget. De nytillverkade Grupp A-vingarna har en tendens att bli som banan eller någonting. Inte alla, men många blir det. Och den är tyngre, men däremot så återigen, jag kunde inte låta bli när jag hittade en äkta vinge, så det vill jag ha.
Så här ser den här skönheten ut. Jag hade en jävla tur för att en kille som heter Benny Augustsson från Vaggeryd plockade precis innan dess ut sin motor, vilket är den här som sitter här i nu. Och sen byggde han en ny till sin bil. Turen i det här också så att Benny och jag, vi är bra vänner, så att jag tog upp karossen till han och så satte vi motor. Han monterade motor här och vi satte växellåda grejer och han drog insprutningen på den och alltihopa. Han har varit den stora stöttepelaren i det här projektet där det gällde just sånt här grejer till motor och elektronik och den biten. Det är en B23 ifrån 760-turbon 83-84. Boforsmotor kallar man den för. Fast det är ju underdelen på den, men sen det är ju smidda grejer och det är något helt annat i den här. Den går sjukt jävligt bra kan jag tala om i alla fall. Jag är väldigt, väldigt nöjd med den. Den kommer från Colorado, gör den från första början och var alltså jävla lite rost på den här bilen. Det var lite på hundbenen och lite sådana grejer på han som vi bytte på han och vänsterdörren hade fått, jag vet inte fan vad de hade gjort i USA, men någon hade kört in igen på något väst, så den dörren var körd. I samma veva när jag började på med den här bilen så var det en kille som kör rally som krockade sin bil, men dörren var hel, så då köpte jag den dörren av han och den var ju 100% rostfri. Och den andra dörren har ju klarat sig hel. Sen har jag ju satt dit glasfibermotorhuvud på denna och likadant bagageluckan på han. Bytte USA-fronten till en europé-front. Andra framskärmar och alltihopa och massa sådana grejer. Instrumentbrädan var jävligt dålig på bilen när jag köpte den. Solen där har ju en tendens till fördärva grejerna. Så även den fick jag byta ut på den. Nu var det en beige instrumentbräda och likadant dörrsida och allting var beige på den. Men det har jag bytt rubbet på den. Jag fick ta på GT-mätare utav en kille. Jag tycker det är en jävla häftig grej att kunna ha. Det finns ju olika sätt man kan göra med det här och jag tyckte det här var en häftig pryl att ha i själva bilen. Fick ta på en turbomätare från Sam Steffensson som fanns där det begav sig på den tiden. Jag gjorde en egen plåt här och monterade in alltihopa. Det finns ingen nyckel till den här utan det är ju en startknapp och då har du ju tändning, huvudström, alltihopa här. Så för att få igång bilen. Bränsleslangarna går här inne. Så jag höll väl på kanske, jag vet inte fan. 2 år kanske höll jag med på. Jag höll på rätt mycket med den här bilen, väldigt intensivt. Jag hade inga stopp på det överhuvudtaget utan jag hade bra flyt med. Jag fick ta på fälgar och grejer. Grejerna ramlade på mig hela tiden efter tiden jag byggde bilen. Satte in stålbur för jag hittade ingen grupp A-bur överhuvudtaget. Rätt som det ramlade på mig en bur och då klappade jag den direkt. När man håller på med sånt här så får man får inte tveka för de grejerna kommer inte tillbaka. Chanserna finns inte mer där. Utan man tar det bara direkt och sen det är så det fungerar. Man måste handla direkt. Det är ingenting man ångrar för att man har ju en idé i huvudet. Hur ska det här se ut när det är färdigt? Och kommer de grejerna då handlar man helt enkelt, så är det. Jag är inte så bredasslad så jag kan ju sitta rätt bra de här stolarna. Men det är tajt är det, absolut. Och som du ser så finns det inga högtalare och det finns ingen stereo. Och hade det funnits så hade det varit helt meningslöst för man kan inte höra knappt sig själva inne. Vad tycker sambon om att åka en sån här bil då? Som tur är så älskar hon ju detta. Hon är väldigt tacksam när vi kan åka egen runda med henne. Så hon gillar verkligen. Grusväg. Hon gillar verkligen att åka i bilen, det gör hon. Definitivt. Så hon är rätt orädd av sig. Som du hör så det går inte att snacka den här bilen mellan varandra. Hur är den här att åka runt det då? Man sitter och skriker till varandra. Ja, det finns ju 2 fördelar kanske. Och det är ju det att man behöver inte ha något samtalsämne och diskutera med henne. Det är i alla fall en fördel i det hela. Man har ingen långdragna diskussioner i bilen? Nej, ja det kan det ju bli, men det kanske inte är positiva grejer i sådana fall. Det kan ju bero på körstilen. Alltså köra i stadsmiljö med en sån här bil överhuvudtaget det är ingenting man uppskattar överhuvudtaget. Men kommer du ut på
på vägarna, större vägar, motorvägarna till exempel och den biten, så är det ju fan så mycket trevligare bil. Han ändrar ju karaktären direkt. Så men köra in i stan till exempel, stadstrafik, det är ju ett helvete. Det är ju knappt ingen koppling på en sån här bil heller, dragläge den biten. Så men jag har inte byggt den för det ska vara en härlig komfort i bilen heller för den delen. Så det här är väl vad man får ut när man lägger mycket tid och kanske förstör en originalbil som den har varit från första början. Men det ska skumpa, det ska dåna. Då är man nöjd. Så då kan man vara från en 50-åring till en 25-åring så snabbt. Och det är en rätt bra tidsresa. Så du. Så. Och du kommer levande hem. Jag brukar köra med hölselkåpor om jag ska köra längre sträckor. Det kan vara rätt skönt att minimera lite av det här jävla livet som är i dem. Det skramlar och det här. Jag kommer den sten under så det smäller ju hela vägen ut. Gör det. Det finns inga matte, ingenting i den här bilen längre. Så att, ja, det är Volvo på den tiden när det begav sig. Skulle bygga schyssta familjebilar och diverse grejer och det skulle vara tyst och skönt i bilarna. Det är ju helt väckplockat på den här bilen. Det finns ju absolut ingenting kvar. För vilka roliga bilar. Det är väl bilar som kan glädja många människor i alla fall. Och du, jag tänker så här, när du blir klar med 850 eller 855, någon av dem, så kan jag väl komma tillbaka och titta på den då. Absolut, du är varmt välkommen hit igen. Får vi se vad som har hänt längs med vägen här. Ja. Det är mycket uträttat, men det är ju en jävligt rolig resa det här. Absolut. Så det blir intressant att se. Det tycker jag. Får vi säga på återseende då. Japp, absolut. Hej på dig! Hej på dig!